säsongen. På Hugot här, blickar ut över som Stora torget ser ut just nu. Innan det kommer bli fotbollsplan. Jag sitter med två, på Hugos, så sitter med två grabbar, Jonas Ekman och Jonny Johansson, som jobbar här på Hugos. Och ni blev ju överlyckliga när ni hörde om det här kommunens beslut att bygga konstgräsplanen här på Stora torget då. Ja, precis. Vi har ju pratat länge om att börja spela korpfotboll med Hugo. Men så var det ju en ganska stor uppslutning. Det var 25 man som ville vara med. Så det var ju kanon då. Det blir division 6 nu nästa år. Lagteam. Ja, ni får, det är ju smidigt av förbundet måste man säga nu när ni har pratat med dem nyligen här och får en direktplats i sexan. För de vill ju ha fler klubbar och så här. Det är ju minskande antal lag och sådär. Precis. Ja, det är tacksamt. Det ska bli riktigt kul som sagt. Det var ju ett angenämt problem när hela personalstyrkan ville vara med och spela korpen. Så då har vi en trupp på 20 man mer eller mindre. Så ska vi väl rekrytera in lite. Och du trivs ju i VGF ska vi säga, men du har ändå, de har varit schyssta mot dig, för Hugo säger det du brinner för mest, så ja, de har varit schyssta och släpper dig på kort karens här. Precis. Så får det inte bli, det är ju som sagt mycket jobb i alla fall, jag tränar ju 2 gånger i veckan ungefär i snitt, så det är inte så mycket. Men det blir ju, alla lag kommer ju få nyttiga planer såklart, men ni blir ju hemmalaget då. Precis, vi kommer spela alla våra hemmamatcher ute på torget. Och ni kommer heta Hugos FC då? Det är tanken, vad är långsiktiga planen då? Är det att liksom vandra uppåt genom seriesystemet eller ha kul och vara kvar i sexan eller hur? Nej, vår divisioner ska vi vandra då när vi har fått sånt förtroende från kommun och sådär. Vi vill ju inte vara där nere och drälla i sexan då, utan vår divisioner ska vi nog kunna ta upp det. Kanske inte någon kaffe opera variant, det kanske är lite att ta i från början. Men Maj har ändå rollen som är elitklubb i stan, det är svårt att peta bort dem. Ja, de ska vi inte röra, de är bra som de är. Men vad säger Jonas Ekman, du längtade efter, du har tittat efter att spela fotboll länge, du har spelat ishockey i MIF här och har du spelat fotboll tidigare? Jag spelade i MIF när jag var mindre faktiskt. Men det gick ju inte att kombinera bägge sporterna, så man fick välja hockey. Nu är det kul och när det blir lite division 6-lag här och köra lite med personalen här, så det ska bli skoj. Men jag har en ganska stor trupp, vad blir din roll i laget då tror du? Sådär? Jag blir stabil mittback. Stor och tung, vet du. Tränare i laget, det jobbar ni på fortfarande? Ni har några namn på gång eller berättar ni? Eller hur har du kommit, Johnny? Du jobbar ju lite kring laget också såklart. Ja, precis. Det är väl inte riktigt klart. Vi har några namn på gång som är intresserade. Får se lite. Sätta oss ner och kolla vad det kommer krävas i tid och så vidare. Men fredag den här veckan klockan 6 då på kvällen så kommer ni ha öppet för någon form av casting eller man ska kalla det. Test av spelare som de är välkomna hit till och ni kommer ha en boll där man kan jonglera eller så här. Men de kommer visa upp sig och berätta vilka de är för eventuella nyförare som vill spela. Vi fick göra om det där lite, jag berättade ju därför det sist, men vi ska ju iväg här på en sväng då. Ja, just det. Till Sälen, men ägaren här, Josef, kommer vara på plats så man får lämna in lite intresseanmälan om man är intresserad då. En enkel blankett bara, så är vi av oss. Ja. Så småningom. Ja just det, ni ska ut i Sälen. Ja precis, så vi blir borta nu på fredag. Det hade vi inte i åtanke från början. Nej. Men vad tror du, kommer finns det ett stort intresse? Det är ju liksom spelare här, det blir ju LSV har kallat sig klubben i centrum, men ni kan ju nästan sno den loggan då. Ja absolut. Nej, det kommer bli kul. Jag tror många är intresserade av att spela här, för det är centralt som sagt. Och vill folk ta en öl och sådär och se på matcherna så går ju det bra också. Man pratar mycket om loger och sånt här i andra idrottsarenor och sådär, så då har ni det klart här uppe. Absolut, det är ju bästa utsikten härifrån. Så det blir grymt. Ja, vi får återkomma, men lycka till. Bloggen kommer försöka följa det här Hugos FC lite extra sådär så, under sommaren. Men lycka till, så får vi återkomma jämnet. Tack så mycket. Tack så mycket. Tack.